Og hvorfor dette rally heter Akropolis? Ja, her ser vi den antike grunnen til det, nemlig Akropolis på toppen I Aten. Litt fra det pittoreske bebyggelsen I Aten, med havnen og seilbåter og fiskebåter I forgrunnen også. Det jo romantiske bilder man ser fra sydligere breddegrader. Og det ikke noe tvil om at dette en tøff konkurranse, Klas, som du har jo vært der mange ganger. Ja, jeg har åkt den 16-17 ganger Akropolis Rally, og det et av de absolut tøffaste tävlingarna I VM-serien. Värmen, hettan, de otroligt dåliga vägarna. Vi brukar jämföra det här med ett safari-rally I Afrika, alltså Europas safari-rally. Kjempeintresse det I Grekland for denne konkurransen. Det det ingen tvil om. Jeg kan skrive under hva som helst på det. For det var voldsomt mye mennesker overalt hvor man kom. Og ja, de kjørte jo nesten som de skulle være kvalifisert for rally, nesten alle grekere. De som var kvalifisert var jo selvfølgelig Thomas Råstrøm og Denis Girodet. Som skal testkjøre, for det vel en ting som meget viktig før konkurransen starter, Klas. Mycket, mycket viktigt. En sån här tuff tävling med de här dåliga vägarna fordrar enorma förberedelser. Grejerna måste hålla. Det stötdämpare, det däck, det fjädring, det inställning av bilen. Oerhört viktigt. Det ikke noe tvil om at, skal vi si, en tredjedel av konkurransen nesten består I de forberedende testkjøringene og tester av dekk. Det skal være fjæringer, som du sier, og I det hele tatt, det masse som skal klaffe før man står på startstreken ved Akropolis. Absolut. Jeg vet fra min aktive tid hur vi altså var 3-4 månader I förväg första gången och med förberedande tester och sen fortsätter det ända fram till start. Vi ser ju här vad som svajer, det körs på. Thomas Råstrøm. Ja, vi lurer ju lite på vem egentligen denne Thomas Råstrøm. 30-årig kille från Vännäs, ligger 3 mil väster om Umeå I norra Sverige. Och vad har du av meriter I rally? Jag har väl lyckats rätt bra som privatförare en massa år och sen för 2 år sedan så fick jag hjälp av det svenska Toyota-teamet och på den vägen har det rullat på. Du satsar allt som en professionell rallyförare nå framöver och hur tror du detta vill bringa dig? Det vet man aldrig. Det är inte så lätt att få chanser att tävla I VM med riktiga grejer och I ett riktigt fabrikstall så att det bara hoppas att man har tur och att allting fungerar och alla nöjda och belåtna så vet man aldrig hur länge man kan hålla på. Kommer du till att bli rik på detta här? De som lyckas riktigt I sporten och kanske får bli världsmästare och så vidare, de tjänar en del pengar, ja. Du reiser veldig mye, borte kanskje 200 dager I året. Blir det noe tid til familie og venner hjemme I Sverige? Ja, og man hinner jo hjemme mellom tävlingarna helt klart gjør man det. Og når man hjemme, da tenker man jo ikke så spesielt mye på de andre oppgifterne. Når du ute og reiser, får du tid til noe sosialt liv da? På kvelderne, når man... testar till exempel och så vidare när allt över så har man väl någon timme man äter tillsammans med mekanikerna och kompisarna I teamet. Annars är det under en träning till exempel för en tävling då är det tidiga morgnar och sena kvällar så då är man rätt nöjd när man är klar. Man äter och går och lägger sig. Over hele verden reiser du. Ser du noe till det vanlige reisende ser av turistattraktioner och kultur och så vidare? Man får se väldigt mycket när man ute för att specialsträckorna går ju ofta på sådana ställen där turisterna aldrig så att man får se både det ena och det andra. Hur många år kommer du till att hålla på som rallyförare? Ska du säkra din pension? Det vet man aldrig. Det går säkert att hålla på I många, många år till inom sporten. Vad ville Thomas Råstrøm gjort om han ikke var professionell rallyförare? Ja, det svårt att säga. Det har varit motorer I hela mitt liv från jag var liten så att jag vet inte vad det skulle vara faktiskt.
Har du några speciella intressen när det gäller böcker, musik, film? Ja, jag är väl allmänt sportintresserad. Jag vill hålla på med mycket idrotter och sporter när jag var lite yngre och så vidare. Men vad jag gillar mest vintertid speciellt, det är att åka snöskoter och det tycker jag är väldigt roligt. Ja, det är något som du tar med dig till rallykörningen, att du får något utbyte av att åka snöskoter? Ja, det är ju fysisk träning väldigt hårt, ungefär som motocross, kanske lite tyngre, så att det är ingen nackdel. Då får du ha lycka till. Tack så då. Det var ikke bare han som vi ønsket lykke til, for her ser vi noen av gutta som sliter i varmen rundt Thomas, og de har jobb, Klas. Det er det viktigste nesten i et rallyteam, det er supporten rundt omkring mekanikerne, som gjør et fantastisk arbeide, og tyvärr får alldeles for lite uppskattning. Ja, og jeg skal love at disse gutta stod på nærmest døgnet rundt, altså, og de vi ser her bare en del av hele teamet. Her det en som driver med dekk og hjul, spesialist på det. Og han ikke heller alene når det gjelder å holde på med akkurat den bilen. Og hver og en har sine spesielle oppgaver, og de et veldig bra team. De koordinert, og man har jo selvfølgelig noen koordinatorer som holder på med å legge opp dette her, og det også en viktig jobbklass. Ja, det jo så at allting som blir professionellt blir väldigt detaljerat. Alla har sin speciella uppgift. För att lyckas riktigt i en VM-tävling som den här, då är det nödvändigt att ha ett proffsteam bakom sig som har de allra bästa resurserna. Är du någon gång med på service och skruv lite själv och sån undervejs? Nej, inte under en sån här tävling, men givetvis så är man ju insatt i hur bilen är uppbyggd så att man kan höra och känna de fel som möjligtvis kan bli. Hur mycket teknik och mekanisk må du kunna och ha kyndighet om för att vara en proffförare? Ju mer du känner till om bilen, ju lättare är det ju att förklara för mekanikerna hur man vill ha bilen inställd i hjulupphängning, fjädring och så vidare, hur man vill att bilen ska fungera ute på vägen. Jag ville säga att du är sån semi-mekaniker till slut. Ja, många inom den här branschen har väl börjat med att skruva i bilar en gång, så att det underlättar ju. Vad slags förhåll får du till mekanikerna och teknikerna som jobbar i teamet ditt? Är det bara hej och vi ses och sånt nu, eller är det något mer socialt? Nej då, givetvis. När man bor på samma hotell så här, så det blir ju att man umgås med mekanikerna även när arbetet är slut, helt klart. Kan du som förare påverka utvecklingen av bilarna som vi vanliga människor går och köper i butiken kanske nästa år eller om 2-3 år? Ja, det som provas på rallybilar, det visar sig att sakerna fungerar väldigt bra i tävlingssammanhang, så fungerar ju även i trafiken. Sen som kommer kunden till handa givetvis lite senare då. Men blir inte det en väldigt individuell värdering från din sida? Det passar ju inte alla förare det. Nej, men det är många chaufförer som testkör och givetvis man tar ju fram då det som blir bäst av vad de flesta tycker. Så mekanikern och uppfinnaren och sån, den ligger lite latent i Thomas Rådström också. Ja, det vet jag inte om det ligger någonting, men givetvis man har ju olika idéer och teorier om saker och ting, så att ja, idéer, det är i alla fall fullt upp med runt denna typen bilkonkurrens. Här är starten och detta är ett ställe du har varit många gånger, Klas. Du kan fortälla lite om det kaoset som rår där. Ja, det är ett otroligt kaos. Vi såg, det var väl Colin McRae, regerande världsmästaren då, som rullade av rampen där. Det är ett otroligt kaos. Det går inte att beskriva, det måste upplevas. Man får, från starten får man poliseskort. Vi ser motorcykeln där framför bilen som hjälper en att överhuvudtaget komma ut ur Aten. Spännande. Det mest nervösa med Akropolisrallyt, det tror jag är att försöka hinna fram till den tid man har på sig till första försträckan. För man vet att det är totalt kaos genom hela tiden.
Vi så den godeste andre svensken som med også, Kjell Subaru, som stakk av gårde her. Og vi ser de VM-klassen, får vi vel kalle disse beste bilene, stikke av gårde fra Akropolis her. Og som sagt, det kaoset som rådde rundt Akropolis, det måtte man være 4-5 timer I god tid før start for I hele tatt å komme fram I området der. Ja, jeg vet, man startar 9 på morgon. Vi brukade lämna hotellet som är 7 kilometer därifrån vid strax efter 6 på morgon. För att vara säkra på att komma fram överhuvudtaget. Men det är det värt. Ja, ja. Det var en fantastisk upplevelse och det är helt säkert att disse, till och med politiet, de visste sig ju från en otrolig sida och de hade lite grann show på egen hand och skrudde på lite extra blålys och körde genom byn. Motorcykelpoliserna brukar faktiskt åka på bakhjulen framför oss. Här har vi var I Skandinavien där. Här har vi Mokkonen från Finland som dessvärre inte helt lyckas I detta rally. Men är ju en av toppförarna I världen då. Ska vi vara ärliga, det är väldigt sällan någon lyckas första gången I Akropolis rally. För det är en så det är nog bland de svåraste tävlingarna I Europa man kan starta I. Mycket och stor stå här är det och kartläsarna de får väl kanske inte alltid den uppmärksamheten som de förtjänar klass. Du har ju varit I den skepnaden. Ja, jag har suttit några år 22 tillsammans. I kartläsarstolen, nej. Men föran får inte starta utan kartläsare brukar jag säga. Det är naturligtvis väldigt viktigt att man är samarbetad och hela den biten. Så att, visst har kartläsaren en stor betydelse. Och här har vi Thomas med sin franske kartläsare Denise Girodet. Och vi spurte Thomas hvor viktig är förberedelserna sammen med den kartläsaren som han nå skal köra Akropolis rally sammen med. Upplägget med kartläsaren det sköter koordinatorn om utan vi jobbar bara med noterna och vägbeskrivningarna. Disse noterna det pratas om kan du förklara lite vad det innebär? Det är en vägbeskrivning som vi åker igenom sträckan och jag talar om för honom vad jag ser och han skriver ner det och sen när vi kommer nästa gång så läser han upp det för mig och jag memorerar och har angivelserna till stöd när jag kör genom sträckan. I år så har du en fransk kartläser. Hur fungerar det med kommunikation? Det fungerar han jättebra. Han pratar en massa språk så att vi åker på engelska noter och kommunicerar på engelska. Hur viktig är kartläsaren I ett team? Är det 50-50 I procent omtrent? Det är hemskt viktigt att ha en bra kartläsare och speciellt en rutinerad som har varit med tidigare gärna på den tävlingen och Dennis här I det här fallet har varit här I många år och tävlingen. Dennis Girondet, how is it to be a French co-driver with a Swede? It was a great experience. We discover each self, and it was really nice. And for me, it was the first experience for sure, because I have only co-drive French driver or Portuguese or Finnish with Juha Kankkunen and Belgian as well. So it was the first Swedish. We had good time and a tough time during the recce. We have been 4 or 5 times on each stages, and it was a good job. What language you communicate? We use English language because my Swedish is not so perfect today, so we use English and it's okay. You know, we are always using the same few words, so we managed. How many hours you spend over the maps before a race? Over the maps before the race, I think we work about 2-3 days. And then start a recce, and the recce it's been 12, 13, sometimes 14 hours a day in a car, between 6 o'clock in the morning to 8 o'clock in the evening, and then back on your room you have to rewrite all the pace notes. So it's not really a holiday in Greece, if you know what I mean. Hallå, vi skönjer gott vad Denis Girodet mente med att det inte var någon ferie I Grekland.
Han brukte 3 dager cirka på å forberede seg, sa han, og i det hele tatt så behøvde språkproblemene ikke å være så voldsomme, fordi at det rett og slett var sånn at de brukte mye de samme ordene på disse dopene, Klas. Ja, det er inga større problem, faktisk. Og, her kommer en gammel bekjent av deg, Carlos Sainz. Ja, en gammel teamkompis, eller gammel, han er ikke så gammel, men vi har tävlat i samma team. Och detta är bilder från 8:e specialsträcka som heter Celi och var på 27 och en kvart kilometer och jag ska se vi gick undan. Och dammigt, dammigt, typiskt Grekland. Ja, det var ingen tvil om att publikum och detta här är ett stycke upp i fjällen alltså här var det runt 3000 människor som hade satt sig som mål att stå där och följa med i stövföjka som vi ser här alltså. Jag ska vara ärlig så tror jag att Akropolisrallyt drar mer människor än vad OS skulle göra om de fick det till Grekland. Nu ljuger jag kanske lite grann, men det här är så otroligt stort i Grekland så det går inte att beskriva egentligen. Ja, det köres friskt unna på fartsetappene som vi ser. Och vägarna, akkurat den biten vi ser glimt fra här var inte så aller värst. Men jag ska lova att det finns andra bilder lite senare som vi ska se var ja nästan sån att man inte turte att stå längs kanten där alltså man visste inte vad som hände rätt och slett. Det här är ju en fin sträcka för att vara Akropolisrally. Och det var Colin McRae med co-driver Ringer Derek Ringer med sin Subaru som vant detta sträcka här. Och det gjorde de faktiskt föran finske Tommy Mäkinen och svenske Kenneth Eriksson så det blev bra insats från de nordiska förarna på den också. Kul att vi har några nordiska killar med. Tommy Mäkinen leder ju VM-serien och Kenneth som är med och hackar också då så det lovar gott för framtiden. Och vi ser ju landskapet här att här var ju faktiskt lite snilt också faktiskt akkurat runt den platsen vi fick möjlighet att komma till för att ta några bilder. Här får vi ett lite intryck av hur fort det går förbi och hur stövet det blir och folk kosa sig i solen hade med sig lite att spise och dricka och det var till och med en liten butik där hvor man fick köpt lite att spise och dricka. Det är ju så hela landet där eller hela den del av Grekland där rallyt drar fram är det folkfest. Det är lite utav festival, alla är med. Här ser vi en lite sorgfull Thomas och vi ska höra varför. Ja, Thomas Rådström, nu står vi vid depået andra dagen och du har ingen köredress på dig? Nej, det behövs inte idag. Du lå först på andra plats, så på tredje plats och på femte fartsetappen var det väl eller var det sjätte fartsetappen så hände det någonting. Ja, vi olyckligtvis fick starta bakom två grupp N bilar och de var betydligt långsammare än vad jag var och redan på första sträckan efter 15 km så var jag i kapp och lyckades efter många kilometer komma om den bilen och sen var det en rad kortare sträckor och sen femte sträckan så hann jag ikapp först den ena och passerade den och sen kom jag ikapp den andra bilen också. Det dammar väldigt mycket och det dammar så pass att vi stannade vid två tillfällen och för att låta dammet blåsa undan och sen så åkte vi vidare men vi kom på ett parti där det varit väldigt, väldigt dammigt och missade vägen om man kan säga så lite grann och sen så ramlade vi ut för en slänt och gjorde en riktig ordentlig krasch. Ingen chans för att berga bilen, men du och din co-driver, de blev utskadd. Ja, då, vi slog oss inte alls. Utan, man sitter så väl skyddad i de här bilarna så att det sällan det händer något. Är det någon kritik att komma med för deras del till arrangörerna för att de körde in dessa grupp 1-bilarna? Jag tror inte det är arrangörens fel utan de måste väl följa de föreskrifter som finns. Så de här två grupp 1-bilarna var anmälda av Mitsubishi för att ta märkes VM-poäng och då är de anmälda av en fabrik och då har de rätt att starta för oss en sån här gång. Så att det är väl högsta ledningen i Paris som behöver tänka på såna här saker vad det gäller säkerhet. Är du väldigt skuffad?
Jag är klart väldigt besviken. Det regnar ju inte såna här chanser som jag nu har fått. Och det fungerar ju väldigt bra så länge vi var med. Och en sån här grej, det är liksom... Och inte skylla på någonting, utan det har hänt. Vad gör du nu resten av Akropolis Rally? Vi är med här och följer övriga killarna i teamet och följer dem in i mål om de lyckas komma dit, och sen så åker vi väl hem i vanlig ordning. Ja, och en som körde fryktligt fort, det var den här karen här från Storbritannien. Det var ikke noe tvil om at Colin McRae var en av de som så ut som han skulle stikke av med seieren til slutt. Men det var andre som jaget ham, blant annet Carlos Sainz og Tommy Mekken og resten av toppbeitet. Bortsett fra Thomas da selvfølgelig, som måtte gi opp. Det var noen som fant seg de beste utkikksplassene også, Klas, og denne karen her var jo et eksempel på det. Ja, et bra ställe. Han kanske slipper dammet också om vi stiger upp där. Men jag ska säga, det var bratt här och ganska höjt det treet han klatrade upp i, så han vågade närmast livet då, för att få översikten. Men det är många åskådare som gör det i Grekland, för de står på de mest vansinniga ställen som du säkert noterade när du var där. Vi ser här att det är inte bara här är en punktering. Ganska vanligt i Grekland att man åker på fälgen upp till någon mil innan man byter. Her er det steinete akkurat der vi stod og filmet. Det var faktisk et par tilskuere som fikk en sten i hodet og begynte å blø. Vi så også hvor folk sprang ut direkte bakom bilen når de passerer. Hva hender om i Thomas fall som lå bakom en bil i dammen? Der har vi et problem med åskådere. Ja, og her ser vi målgang på denne fartsetappen altså. Og det går bratt nedover her. Og de kommer helskinnet rundt og i mål på dette strekket her. Og her var det faktisk Tommy Mekken som kjørte fortest av alle. Det var ikke han som kom her, men han vant denne fartsetappen foran Colin McRae, som vant totalt. Og her ser vi et lite bilde fra den godeste Colin McRae og Derek Ringer, som vinner den 43. utgaven, årets utgave av Akropolis Rally. Og han er en fører som vi kommer til å høre mye av mer gjennom årene. I aller, aller høyeste grad, ja. Og vår profil, som vi hadde håpet på, som lå på både 2. og 3. plass etter de første fartsetappene, vår kjære Thomas Rådstrøm. Vel, vi ser depoplassen hans og skiltet. Den var tom etter den første dagen, dessverre for denne gangen. Han kommer tilbake, alldeles sikkert. Ja, sånn ser det ut på en av servicestasjonene under Akropolis Rally oppe i de greske fjellene. Men nå skal vi forlate Grekland og Akropolis Rally for denne gangen, for nå skal vi bevege oss tilbake til Skandinavia, Stockholm, Sverige og Solvalla 5000. Hvor vi har Camaro Cup, vi har standard Volvo, vi har Renault Clio Cup, og ikke minst skal vi se noen få glimt med midget. Så vi setter over til Solvalla og det som hendte der i de forskjellige klassene og Camaro-cupen.